Fur farming is part of the Nordic heritage. We will visit two family farms where Saga Furs mink, fox and fin raccoon originate. Jag startade ju farmen 62-63 med 50 honor och 11 hanar och sen så ökade jag ju ganska kraftigt från år till år tills vi hade det antal som vi tyckte vi behövde ha. I always liked working with animals, so in 2005 I decided to buy my own farm and started breeding blue foxes. Yngre generationen vill jobba med samma sak, Kent och Jonathan. Det går kolossalt bra när man har hela familjen som jobbar i flera generationer. Och det är det trevligaste som finns att de vill fortsätta. Och vi tycker hemskt om att jobba med djur. Så det är det bästa vi tänker och då jobbar vi tillsammans. Man vaknar mellan 5 och 7 någon gång. Klockan 6 vanligtvis på morgon. Börjar jobba 6:30. Alla dagar nästan. Många kvällar så är det ju 9, 10 till och med 11 då man slutar. Jag är ju hemma djur. 7 dagar i veckan och klart det finns någon feriesemester där, men det är ju inte många förutom på vintern som man kan ta ledigt. Man ska ju göra så bra jobb som möjligt för att få en djuren ska må bra förstås och då får man ett bra skinn. Om man har hållit på länge med djur alltså så ser man om utvecklingen är rätt med djur att de växer och som på det viset man har. Strö och har det med lyorna. Det är ju sådana hygieniska saker som ska vara chic. Modern technology has not only provided better means of caring for the animals, it has provided an excellent way to assure responsible consumers about the source of their purchase. One example is the Saga traceability system. Data about the animals is recorded from their birth, and an individual barcode for each animal allows every pelt to be traced back to the farm of origin. To be able to produce high quality products, the healthcare of the animals, the living conditions and the feed is extremely important. I'm very interested in finding new technology and methods to help us do our work even better. Jonathan, sonen är ju med då i farmen eller har varit redan i många år nu och är nog väldigt intresserad av mink. Han vill ju som utveckla. Och han gör väl att han, och åldern och allting att han ser framför sig. Att det går ju faktiskt bra. Jag vill bygga upp en modern anläggning och producera bästa möjliga skinn efter alla förutsättningar och lära mig nya saker. Eftersom jag har en stad i grund att stå på, långa traditioner, så vågar jag ta det steget. Det absolut viktigaste när du jobbar som farmare är djurens välfärd. Djuren måste må bra för att du ska få bra skinn. Egentligen kunde man säga så att en bra pälsfarmare är bästa djurvännerna. De sköter om sina djur absolut bäst av alla. Det känns väldigt tryggt att ta över någonting som är så gammalt som har funnits i 50 år och man får alltid hjälp när man behöver. Man kan alltid fråga någon om man är osäker. Fur farmers are open about their work and proud of what they do. Many of them regularly host an open house day so the public can learn more about fur farming. Another major initiative is the farm certification program, which began in Finland. Certification requirements for animal welfare are above those of European regulations. Farmers must take extra steps and commit to comprehensive documentation of the welfare of their animals. To ensure that all criteria have been met and to maintain certification status, farms are regularly monitored by an external authority. Ja, tack ska ni ha att ni kom till farmen och ville se vad vi har. Tack för att vi fick komma. I see a bright future for this industry. It's very important that we are able to show the right picture to the public, how this industry actually works.
jag har fått överlämna i trygga händer. Det är det bästa som har hänt. Min son kommer helt säkert att jobba med samma sak som jag. Om 20 år, ja.